Ja, på dagen exakt, alltså idag är det 100 dagar som Donald Trump har suttit som president. Det har varit många utspel, mycket twittrande och många konflikter, framförallt med media får jag väl säga. Och därför har vi lämpligt nog med oss tre journalister och publicister idag. Jag säger god morgon till Therese Larsson Hultin, utrikesanalytiker på Svenska Dagbladet, Peter Wolodarski, publisher på DN, och Elisabeth Frå, vår egen här, som kommentator och även varit korre i USA också. Och vi börjar med dig, Elisabeth. Dina intryck så här långt. Du var ju på hans valvaka, eller försökte komma in på den snarare. Ja, nej, men ja. Inga medier utom några stora amerikanska drakar kom ju in där överhuvudtaget, så vi stod utanför allihopa. Mm. Och det är kanske lite typiskt Trump. Men då så var det ju stora ord och många löften. Han upprättade kontrakt med amerikanska folket och så vidare. Och det har ju visat sig vara lite svårare än han trodde att vara president. Det går inte att styra USA som ett företag, så han har ju stött på en hel del motstånd. Mm. Peter? Vad säger du? Vilket är ditt intryck? Kaos. Det har varit ett konstant drama. Många trodde ju att när han väl var vald, eller det brukar det, så brukar det vara en president man blir vald och sen så är det inauguration och så börjar man som president och lugnar allting ner sig. Men med Trump så har ju den här turbulensen från valrörelsen egentligen permanentats för varje vecka som gått. Och precis som Elisabeth sa, väldigt många löften att det skulle vara handlingskraft. Vi skulle gå från ord till handling, så sa han. Men han har ju inte kunnat infria i princip något av de vallöften som han har pratat om. Han skulle riva upp Obamas sjukvårdsreform, han skulle stämpla Kina som en valutamanipulator. Allting så har han liksom steg för steg, antingen har han kört fast eller så har han ändrat uppfattning. Mm. Och det är rätt remarkabelt, alltså när man går igenom det här punkt efter punkt. Mm. Therese, jag läste någonstans, jag tror det var förra veckan han skrev, att jag har åstadkommit mer än någon annan president under de första 100 dagarna. Mm, fast det är väl Donald Trump i ett nötskal. Ja. Allt är större, bättre och vackrare. Han har varit väldigt flitig med såna här presidentordrar. Vita huset gick ut med några siffror häromdagen, 32 stycken, och sen fick de justera ner den i sann Trump-anda till 30. Men, och det är så många presidentordrar har någon inte skrivit sedan Trumans dagar, alltså sedan efter andra världskriget. Och det är ju ett sätt att kringgå representanthuset. Absolut, ja. Det är ju mer en avsiktsförklaring vad man vill göra. Men ja, det har ju fladdrat i gardinerna under Trump. Han är ju en person som vill att det ska märkas. Han gick ju till val på att han skulle göra mycket, och han har ju sedan dess liksom försökt verkligen verka aktiv. Mm. Men de här dekreten, det visar ju handlingskraft, men det innebär ju inte att de träder i kraft med en gång. Utan många av de här kan ju stoppas fortfarande av rättsprocesser och så vidare. Så att, det är inte säkert att vi ser så mycket action. Precis, det har ju hänt. Till exempel det invandringsstoppet har ju kört fast i det amerikanska domstolsväsendet. Mm. Och då blev han ju extremt frustrerad och började angripa domstolarna, men än så länge han har inte fått sin vilja igenom. Nej. Så att det är ofta mycket sådär, det handlar om hans varumärke och hur han framträder, och han ska illustrera den här handlingskraften. Men man tittar konkret på vad det är som händer, så har han väldigt svårt att få genomslag. Mm. Fast man ska också komma ihåg att det är inte självklart att det kommer stora lagförslag de första 100 dagarna som president. Tittar du tillbaka sedan andra världskriget så är det bara Barack Obama och Lyndon B. Johnson som har fått igenom sådana här stora omvälvande lagförslag. Mm. Så att det är 100 dagar är också en lite kort tid att mäta framgång. Fast det är det att han har ju, hans parti, Republikanerna, kontrollerar ju både representanthuset och senaten. Och han fick ju inte med sig sitt eget parti när det gäller till exempel sjukvårdsreformen. Han åkte ju upp till Kapitolium och höll ett tal om hur bra det har gått för honom i valet istället för att övertyga kongressledamöterna om att de skulle rösta för. Ja, och sen så fick han ju erkänt att jag drar tillbaka mitt förslag, för jag har inte det här stödet från mitt eget parti. Nej. Och det var nog inte alla som förväntade sig att det skulle bli så. Många trodde att med den här stilen som han har, väldigt hårda stilen, att alla skulle ducka och vika sig. Och det har de faktiskt inte gjort. Han har ju inte förstått hur Washington fungerar. Han skulle ju rensa upp i träsket och bort med alla de här gamla politikerna. Men nu inser han ju snabbt att han måste ju samarbeta med träsket. Mm. Annars får han ingenting gjort som president. Nej. Och där famlar han lite fortfarande. Mm. Men om vi då pratar om väljarna, alltså det är många länder som är polariserade idag, men USA är kanske det tydligaste exempel just nu. Hans kärnväljare lär väl hänga med honom, det tror jag säkert, men det finns ju väldigt, väldigt många som inte gör det, Elisabeth. Om man reser runt i USA så märks det väldigt, väldigt tydligt. Mm. Det är ett stort problem för honom. Hur ska han få med sig liksom den andra halvan? Jag vet inte om han hoppas få med sig dem riktigt. Han satsar ju nu mycket på att få sina kärnväljare att hänga kvar. Han pratade inför vapenlobbyn här igår. Och de är ju faktiskt fortfarande nöjda med honom. Mm. Hans anhängare tycker ju att han gör ett bra jobb. Och innan valet när man pratade med folk i USA och frågade men hur ska han
kunna genomföra alla de här yviga löftena. Och hans anhängare sa, ja, det tar vi inte så bokstavligt. Gör han hälften så är vi nöjda. Mm. Och jag tror att det är liksom hans avsiktsförklaring som de vill ha. Mm. Det ser man ju också nu att hans anhängare säger att ja, men han håller på och lär sig. Han har ganska stort tålamod med Trump. Mm. 8 av 10 republikaner tycker att han gör ett bra jobb. Och jag såg en siffra i Washington Post igår, tror jag det var, att 96% av republikanerna säger att de skulle rösta på honom igen om det var val. Men det finns en grupp som är lite grann missnöjd nu, eller man ser en diskussion kring, och det har ju gällt hans utrikespolitik till exempel, där han, när han blev vald eller innan han blev vald, pratade han om America first. Han gick till att angrepp mot vad han kallade för globalister, alltså de som egentligen vill ha internationellt samarbete, bryr sig om vad som händer i andra delar av världen, tar ansvar för det. Men sen då nu när han blev president så har han ju på ett antal punkter faktiskt förändrat sin position. Kan ju ändra sig igen. Mm. Och det där har man märkt har lett till ett missnöje och en intern maktkamp också i Vita huset mellan olika fraktioner. Mm. Det har ju också varit väldigt tydligt under de här 100 första dagarna. Alla dessa läckor, det är alltid läckor från en administration. Och när det läcks så tyder det på ett visst missnöje. Det är väl klassiskt, är det inte det? Alltså inom administrationen så att säga. Ja, och det är tydligt olika grupperingar där. Mellan en så att säga, mer liberal gruppering från New York, väldigt förmögen också. Mm. Och de här kring, som mer kommer från Breitbart News och den här alternativa högersfären. Mm. Och de två grupperna, de går inte riktigt ihop. Och nu, jag tänkte att vi skulle prata om någonting som berör er direkt, det vill säga journalistiken. Men vi ska ta och titta på en sak först. Kolla. I'm going to give you a question. Can you stay categorical? You are fake news. Sir, go ahead. I read the information outside of that meeting. It's all fake news. It's phony stuff. It didn't happen. A few days ago, I called the fake news the enemy of the people, and they are. They are the enemy of the people. They're very dishonest people. In fact, in covering my comments, the dishonest media did not explain that I called the fake news the enemy of the people, the fake news. Ja, just fake news, det har ju blivit ett begrepp, men det är ju en del andra, vi är ohederliga människor. Det är ju grova påhopp, Elisabeth. Ja, det är det. Och det var ganska obehagligt stundtals faktiskt att stå på valmötena när han gjorde det till en rutin att peka ut journalister som kollektiv. Men såg du då ibland då att de i publiken vände sig mot, alltså sjöng med i den här så att säga kören då, missnöjeskören. Ja, alltså det var ju aldrig farligt eller så, men de började ju kasta papperslappar och bua och så. Mm. Inte mot enskilda reportrar utan mot hela kollektivet. Mm. Men det här är ju på något sätt typiskt Trump. Han gillar ju inte kritik, inte från någon. Ifrågasätter man vad han säger så är man emot honom i hans värld. Och det är ju medias uppgift att ställa kritiska frågor. Så att det är ju naturligtvis så att han vill undergräva medias trovärdighet. Är det här ett krig han kan vinna? Vad tror du, Therese? Ja, hos hans anhängare så gör han det. För de tycker ju att det är media som rapporterar fel och Trump har rätt. Men det är ju, han lever ju symbios med medierna. Och de som bevakar Vita huset, amerikanska korrespondenter, de säger ju att de har aldrig haft sånt här tillträde till Vita huset som de har nu. Det är jätteöppet. Och Trump ger ju intervjuer på löpande band. Det är en väldigt tillgänglig president. Mm. Ja, det är ju liksom en motsägelse nästan i alla fall det man hörde här. Och så det du säger då. Men Peter, vad har det fått för konsekvenser då för medierna i USA och även i resten av världen kanske? Men om man tittar på de här klassiska medierna som New York Times, Washington Post, CNN och de här. Vad har hänt med dem då? Det är flera saker som har hänt. Dels så ser vi ju att förtroendet för medier påverkas av den här retoriken. Så att de som sympatiserar med Trump tenderar att få ett minskat förtroende. Och de som är emot honom eller är skeptiska till honom, de tycker att medierna är bra. Ja, och det bidrar till ökad polarisering. Och det tror jag är väldigt olyckligt för ett demokratiskt samhälle. Den här samhället klyvs. Mm. Om man inte delar någon form ändå av grundläggande bild av verkligheten. Sen har vi sett då hur medierna, han pratar om då the failing New York Times, att de misslyckas. Men sanningen är att New York Times har fått en enorm tillströmning av prenumeranter sedan Donald Trump blev vald. Så att i själva verket går det kommersiellt i alla fall väldigt bra för New York Times. Och de har ju varit nyhetsledande, så många av de här viktiga kriserna som Trump har hamnat i, de är en direkt följd av avslöjanden i Washington Post och i New York Times. Mm. Och jag tror att Elisabeth egentligen var inne på det som verkligen det här handlar om, och det är att utmanar du Donald Trump så kommer han att slå tillbaka dubbelt så hårt. Och det har domstolar fått erfara, det har medier fått erfara. Det får även forskare som säger saker som inte passar in i hans politiska agenda erfara. Mm. Och det är i grunden, skulle jag säga, ett angrepp på
på fakta och på försöken att närma sig sanningen. Alltså det är det som han försöker ge sig på. Mm. Han avfärdar ju hela begreppet sanningen. Där Kellyanne Conway, hans rådgivare, sa att det handlar inte om vad som är rätt och fel. Det finns alternativa sanningar. Mm. Och det där är ju lite läskigt. Ja. Jag menar, man kan debattera om vad som är sant, men att ifrågasätta att det finns en sanning, då är man ute på en väldigt... Bara man upprepar tillräckligt många gånger. Fast jag tycker att vi ser det även här i Sverige. Jag får mejl från läsare som skriver att det här skulle du aldrig våga skriva om. Jo, vi skulle våga skriva om det mesta. Man förutsätter att även här i Sverige, att vi är medieonda avsikter. Det var en stor vetenskapsmarsch här i förra helgen som just handlade om detta. Alltså att tilltron till vetenskapen ytterst är faktiskt också... Den är också ifrågasatt nu. Därför att det är sanningsbegreppet det handlar om, och fakta. Man kan tycka precis vad man vill, men man måste respektera fakta. Och där har ju Washington Post gjort en genomgång av hur många felaktiga påståenden som Trump har gjort under sina 101 dagar som president. Och de har fått fram att i genomsnitt så har han varje dag slängt ur sig ungefär 4,5 felaktiga påståenden. Per dag. Så alltså det handlar om 450 stycken. Det värsta är ju att det där fungerar. Mm. För till exempel påståendet att Obama hade avlyssnat honom i Vita huset, vilket var fel. Mm. Det är ju dokumenterat att det var inte sant. Han har upprepat det med en dåres envishet. Och nu är det ju 52% av amerikanerna som faktiskt tror att det var så. Mm. Det var ju likadant under valkampanjen. Alltså då var det också, dokumenterade man hur mycket han ljög. Och ändå så upplevdes ju det som att Donald Trump var en... eller att Hillary Clinton var den kandidat som ljög mer, som var mer oärlig. Mm. Fast samtidigt, han har historiskt låga förtroendesiffror hos väljarkåren. Så det är inte så att det ser bra ut i opinionsmätningarna för honom. Men och runt om i världen så är han ju misstrodd på ett sätt som få amerikanska presidenter har upplevt. 100 dagar, det är lite drygt 3 månader. Det är ingen jättelång tid, Elisabeth. Men om vi försöker spana lite grann i språk in i framtiden här, då, vad tror vi om? En del har ju trott att han skulle kunna sitta ens de första 4 åren. Ja, det återstår väl att se. Jag tror en viktig sak, dels hur det går med hur han hanterar Nordkorea och de stora internationella kriserna nu, men också ekonomin. Ja, men han måste ju leverera. Han är ju vald för att han är en businessman som ska få fart på ekonomin i USA. Och nu kom ju siffror på första kvartalet i år, och då har ju tillväxten sjunkit och är lägre än den har varit på 3 år. Det kan vara tillfälligt, men han måste ju så att säga få snurr på ekonomin så att de känner att folk har fått det bättre i USA. Annars så kommer han ju få svårt. Mm. Vad säger du? Jag tycker det är oroande om det nu inte skulle gå bra. Eftersom Trump är en person som är besatt av yta och att man ska framstå som framgångsrik, så hur kommer han agera om han märker att hans presidentskap inte levererar? Det är oroande. Mm. Peter, om du får välja ut en sak som man ska hålla koll på vad det gäller Trump här nu framöver, vad är det? Det är hur han agerar i världen. Därför det är där han har minst begränsningar som president. Alltså hur kongressen eller senaten eller domstolarna, de kan inte stoppa honom på det sättet som de kan med inrikespolitiken. Och vi ser ju tendenser till en uppblossad konflikt som kan bli riktigt allvarlig med Nordkorea. Mm. Så att det är där jag tror att han kommer lämna störst avtryck. Mm. Något internationellt eller ett antal internationella sammanhang. Så det är bara liksom att hoppas att det inte slutar riktigt illa. Ja, du nämnde Nordkorea där. Det kommer ni föra mer om i nyheterna om några minuter. Tack så hemskt mycket, Therese Larsson-Ultin, Peter Wolodarski och Elisabeth Frerå, för att ni kom hit.